Varför då? Hej, hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt på min kanal. Oh yeah. Där uppe har vi softrat. Ser du mig? Jajamän, jag ser ett litet huvud. Ja, där är du, vill du lilla korta små benen. Jära och hopp. Jag har stått och skjutit på varandra här. Hopp. Off-cam. Ja, men nu är alla längst upp. Du är ju 30 block ifrån mig här. Oj, titta, kan du skjuta mig i luften? Kan du när jag dör? Oj, jävlar vad nära. Aj! Hej! Yes! Jag är nästan död. Jaha, varför det? För att jag hoppade väldigt långt ner. But why? Du, vi har några saker vi ska göra idag. Ja. Ett. Ett. Vi ska färga fåren här. Färga fåren. Ja, färga fåren. Här. Ja. Helvete vad det låter. Här vill jag ha en kista med den färgen i. De ullarna. Vet du vad man egentligen skulle haft? Nej. En dropper under alla här. Nej, då kan de inte äta. Fan, det går inte. Nej. Du menar hopper också. Ja, menar hopper. Då hade man kunnat liksom... Det hade varit jättesmidigt. Samla ihop all deras ull. Ja. Men det är inte det vi ska göra idag. För idag så ska vi... Ja. Ska vi mata fåren? För den här var bara en här, såg jag. Den här var ensam. Vi kan fiska över den. Kan vi göra det ens? Jajamän! Vart är mitt fiskespö? Jag hämtar mitt spö. För det kan du hämta ett med mig? Men jag vet bara vart ett ligger. Ta random spö i lådan där nere. Ja. Ja. Man behöver gå ända dit bort. Och att du inte kan göra något helt ner i ballongsvispen. Det blir ju som någon dagmamma här. Det är du, vet du. Dagmamman Softison. Ja, du får... Softison. Det är nog ingen som har kallat det för det förut, Softis. Nej, jag tror jag inte. Osäker. First! Ja, Softison. Du får en med mending på. Jajamän. Nej, nu hoppar jag nästan i gräs där. Va? Jag hoppar. Vart är du? Vad hämtade du några frön? Jag kastade i hålet in till farmen. Frön? Ja, jag sa frön. Det var inte det jag menade. Nej, det tror jag inte heller att det var faktiskt. Det var såna här små lusgrejer. Bam! Bam! Nu ska vi se. Och... Hey. Jajamän! Den födde ett barn! Så att jag kastade över den där. Jag gör lite... Jajamän, jag såg... Fångar du spöt? Ja. Tog du spöt? Fånga spöt, gör du? Fånga behöver du inte göra. I all ära. Fånga spöt. Matar de inte än? Det är ju bättre om vi... Ja, om vi färgar dem först så slipper vi behöva så mycket färger. Jag har redan matat dem. Ja, då behöver vi mycket mer färger. Jo, men jag tänkte att vi kan väl mata ett par av varje åtminstone. Och sen kan vi kanske döda av lite. Döda de vita. Jajamän. Ja. Vad behöver vi för färger? Vi behöver... Jo, ska vi räkna vad vi behöver för färger? Jag tror du skrev upp det, va? Ja, då måste jag tabba ut. Jag hoppas att du skrev upp det. Ja, fast jag har det i minnet. Oj, oj, oj. Nej, men jag har det faktiskt i minnet. Det är ju tre lila, det kommer vi överens om. Rosa, lila och magenta. Och så var det de här fula färgerna. Grå, ljus, grå, vit och svart. Och brun. Jajamän. Vi har inte kokosbönor. Vi har men jag kan inte göra... kokosbönor. Men det blir det. Nej, det blir inte kokosbönor. Kokosbönor. Vi har inga... Om man drar upp ett träd. Softis? Ja. Softis och Whippet på det äventyrliga äventyret! Nu ska vi sticka och hämta en kokosblanda. Jag har det. Jaha, men fan. Hur många har du? Fyra. Hopp. Här hoppar man på hästen för att åka ut på äventyr. Och vad händer? Ja, Nej, inte ett skit. Nej, inte någonting ändå. Jag skulle... Ja, men flytta på er hästkräk. Jag ska hoppa... planterar dem här. Woho! Så, nu har jag planterat dem. Låt det där trädet vara nu. Nej, men plantera. Vi ska ju ha... Vi ska ju inte säplings. Jag menar kokosnötter. Ja, men jag planterar kokosnötter nu så vi ska få fler. Jaha. Kan man benmjöla dem? Det kunde man tydligen. I do not... Men varför kommer jag inte över? Vad fan är det som sker nu? Det är inte kokosnötter, det är ju kakaobönor. Du, bara cool en fråga. Har du låst in mig här? Har du inte någon utgång? Okej då. Den. Var det någon mer? Världens sämsta hage. Ja, det är ju jag som har gjort den. Men varför har du gjort... Vad gör du? Jag måste ju plantera dem på sån här. Vad gör du? Jag tog dem. Alltså? När jag står och jobbar. Du, vi ska behöva ha magenta. Ja. Ja, men där då. Ja,
Ja, bra fråga. Du sa att du visste. Ja, nu säger jag jävligt mycket saker. Jag tror att oavsett så måste vi ha rosa. Ja, den är ju lite lättare. Den vet vi ju. Den vet vi ju. Ja. Vilken ska vara brun? Vit, svart, grå, ljusgrå. Det måste vara den femte. Ja, vi har tre rosa. Vi ska ha magenta, grå, lila och rosa. Och här blir brun. Nu färgar jag några bruna här. I den hagen som jag tror är rätt. Ja. Ja, det funkar då. Det funkar då. Sen behöver vi blåa. Har vi blåa någonstans? Fan, vi har ingen lapis. Jo. Vi har massor med lapis. Men vi har ju... Jo, vi har visst lapis. Ja, men inte i den gamla kistan, huset. Nej. Den sista behöver vi ju inte färga, för de ska ju vara vita. Ja då. Ja, jajamän. Ja då. Tar vi röd och blå, det blir alltså... Lila. Det blir purpel. Lila. Sen tar... Ja, och sen tar vi... Jo. Ja, och sen tar vi... Vad fan? Nej, men du! Hur får man magenta? Jag är osäker. Lila och röd. Lila Nej. Och blå. Nej. Varför inte? Därför det gick inte. Nej. Ska jag säga. Lila och rosa kanske? Ja. Jajamän! Fan vad bra jag är. Var det så? Ja, det var det. Ja. Ja, det var det. Fan vad otippad du är. Otippad du. Jag kommer nu. Ja, men det var det. Nej, nu är det nattsoftis. Jajamän. Ska vi lägga oss brula? Jag har precis lyckats parkoura mig upp i trädet här. Så att kan du logga ut då? Är inte det lite cheaty? Ja, men, hoppa ner eller logga ut. Jag vill sova så att det inte sprängs. Lägg av, du är så rädd. Ja, men jag vill inte sprängas bort i fårfarmen där vi... Nu loggar du in igen där. Ja, oh, det var fel. Nu är det bara. Nu är det bara. Cheaty? Ja, är det det? Nej. Nej. Det hade varit samma sak som att du bara har hoppat ner och lagt det. Ja, fast nu vill jag ju inte det. Nej, nu kommer jag fåra... Fåra? Nu kommer jag färga purple derp. Kolla, creeper fanskap kommer här. Jag säger ju till dig, softies, det här är anledningen till att du spränger upp. I save you! Hela värld. Oj. Jag sköt ett får. Jag räddar dig! Förlåt. Vad är det? Du träffar ju mig om du håller på sådär. Ja. Purple, är det magenta sen va? Jag har inte en aning. Faktiskt. Ajä! Nu får du hugga ner det där trädet. Ja då! Ja, det tänker jag inte göra. Nej, jag eldar upp den sen. Ska vi se här. Magenta. Fast det tror du tog sista sapling sen. Ja, men då får du väl brinna då. Magenta. Och sen tar vi rosa. Jag vet inte. Nej, jag säger det. Jaså? Sa du att jag inte magenta. Och sen tar vi rosa längst in då, va? Bam! Kolla vad fina färgerna blir det. Ja. Rosa, tycker du om, Bosse? Rosa! Vart är lille vännen? Där har du. Lille vännen? Lille vännen. Lille man, fast en kompis. Lille vännen. Vill du komma och sätta ut... Vad sa du? Att vi skulle ha kissor överallt? Ja. Ja. Så vi kan ha ordning. Kan inte du hämta lite kissor? Ja, kissor. Hur många? 23. Ja, det räcker. Kan hända att jag puttar ut en rosa... Men, flytta på det. Så. Oj, oj, oj. Du, grås. Grås. Ja. Fan grås. Vad det låter här. Gråsugga. Fan vad det låter här, Saftis. Nu eldar du upp trädet. Ja. Vi behöver grå och rosa. Nej, ja. Grå och, vad heter det, ljusgrå. Mm. Har vi några? Har vi någon svart? Har vi några svartstrickar här då? Det har vi. Vart är de då? I färglådan. Ja. Vi behöver svart, grå och ljusgrå. Ganska lätt. Ja, men inte vi har grå redan. Det har vi nog. Jajamän, där har vi grå. Vi har lite svart och vi kan... Vi hade ljusgrå. Nice. Okej. Okay. Jajamän. Så det räcker. Ska vi köra brun, svart, grå och ljusgrå vit eller? Säg igen. Brun, svart, grå, ljusgrå och vit. Ja, det kan vi göra. Här har vi lille fåret. Lille får. Du behöver, får ont i magen. Vi behöver fixa mer. Varför får du ont i magen? Nej, men flytta på det fåret. Jag har ätit på hela dagen och druckit massa kaffe. Jaså, det är bara det. Lilla fåret. Ja, stackars lille fåret. Ja. Grå, det låter här. Vad var det du behövde, sa du?
Kister sa jag, men jag kom på att jag hade det själv. Fister? Sistor. Sistor? Sistor. Så var du syster? Syster. Syster, syster. Syster, syster och lillstrumpa. Systerstrumpa. Systerstrumpa och lillyster. Så här. Fan, vad mycket får vi har nu plötsligt. Ja, oja. Jag har Inksajex. Inksajex. Herregud, varför kommer jag inte åt? Nästa stacke. Åh, jävlar. Jag höll på att döda allihop här. Alla får? Ja, ett par stycken bara. Dödar du dem? Ja, det var ett par stycken bara. Slog du dem med svärde? Jajamän. Varför det? Det är för att de är i vägen här. Nu sköt du en till. Ja, men de är för många av dem. Ja, men du får väl gå in i hagen? Nej, jag släpper bara ut dem när jag är där inne. Ja, men du får väl lägga en ull på hagen? Nu växte han upp. Så. Ja, men jag ska göra det nu. Men, softies. Jag har dödat på den. Softies. Jag ska ju lägga ull på hagen nu. Ja, men då hade du inte behövt döda dem. Men jag behöver dem inte. Ja, men vi vill ju ha massor av varje. Av fåren? Ja. Ja, men de var ju vita. Ja, det var för att du inte hade färgat dem. Men jag hade ingen mer färg. Nej, men kan väl göra. Du. Jag sa ju att vi skulle, att vi skulle para dem efter. Ja, men har du gått så lång tid så nu kan du para dem. Nej, jo, nej. Oh, jo. Nej, nej. För glömmer jag aldrig vilken färglåda det är. För att du har inte markerat den. Nej, det har faktiskt inte gjort. Nej, du har faktiskt inte gjort det. Det var lite... lite nog-misstag där. Varför har vi... Ska vi ha lapis i färglådan? Nej. Mycket grönt har vi. Ja, jag har mer grönt där som jag kommer med. Jag gjorde 6 stackar häromdagen. Ah. Behöver vi så mycket? Nej. Ska jag sätta... Jag kommer med 4 till här. Ja då. Då tar vi en liten share. Fick du ordning på share-problemet eller? Ja, det jag skrev om på Twitter. Ja. Ja, man kan inte, förut så kunde man lägga Silk Touch på shares, det kan man inte längre. Nej, vad blir det nu då? Va? Nu sharear man utan någonting på, eller? Ja, det gjorde man då också tydligen. Jaha. Det är bara jag som inte kom ihåg det. Jajamän. Det var ett par år sedan jag hämtade Cobweb faktiskt. Det har inte jag gjort tror jag sedan Cobwebben kom. Sen Donkey Show kom. Donkey Show? Ja, Donkey Shot, vet du. Nej. En gamle holländaren. Inte en aning om vad du säger. Nej, inte heller. Ska vi ta och göra så här... Det man gjorde med Silk Touch på Shear, det var typ att plocka glas och sånt. För att det tog ingen durability på Shearen. Du gjorde inte det? Nej, men nu går det inte att lägga den på den längre. Varför det händer? De har tagit bort den funktionen. Funktionen? Funktionen är borta. Hej, liten vän. Hej, liten vän. Hej, liten vän. Nu ser du så du pratar med dig själv. Ja. Hej liten vän. Hej liten du, det här är svart ull också, eller svart färg. Jag gäller ju in dig i färglådan. Oh, nej. Jo, gjorde jag visst det. Ja då. Jag var ju hämtat en hel stacke. Jag var ju slogs mot bläckfiskarna. Slogs mot bläckfiskarna. Ja. Kom igen. Det hade varit kul om de typ. Ja, det hade varit asball faktiskt. Försökte dra alltså sug fast sig på dig med tentaklen och drog ner dig under ytan och skulle strupa dig. Strupa. Det hade varit coolt. Jag tycker det hade varit awesome. Mm. Fix it, Mojang. Mojang, jag vet att ni kollar. Ja, ja. De tittar. Kan du hämta upp den där bruna ullen där? Då kommer jag inte ut. Nej. Det här fixar. Nej, men du tog... Okay. Det var 10 ull för övrigt. Ja. Inte en. Nej. Nej! Ja, men... gröna ullen där. De var väl bruna? Ja. Mm, inte gröna. Nu dödar du fåren igen. Nej, men då står det i vägen. För vad? För att sätta ut den här. Ja. Måste vi göra spotions på dem. Spotions. Spotions. But why? Vad ska du ha det, ditt lilla hål med svamp? Ja, det är mitt svamphål. Varför svamp-hål? Kastar du dem där? Därför jag är klar med dem. Så du kan inte lägga dem i lådan vi har med andra såna i? Har vi såna? Ja. Det har vi. Mycket coolt. Du har gjort den lådan. Jajamän. Jag behövde ha plats i mitt inventory. Nej, det behövde du inte. Jo, det behövde jag faktiskt. Fast jag tror inte det. Jag tar den här. Tittarna ser. Bam. Nej, de ser inte. Vad gör jag nu? Vad gör jag nu? Du går därifrån. Du, vad varför har jag ingen grå ljusgrå ull? Det vet vi inte, jag. Oj. Du får la djura. Du får la djura som då. Du har säkert på dig. Där fick jag den. Tackar, tackar. Tackar. Tackar, tackar, vad snällt. Så. Oj då.
Ska du... Vänta, jag är snart klar. Ja, jag väntar. Bort med dig. Bort. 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 Är du färdig snart? Nej, fuck it. Jaha. Så, dödar vi lite. Varför dödar du dem? Därför att de är så i vägen här för att sätta på den här. Där. Ja, så. Det var ju någon jävel som skulle mata dem här precis. Vem var det? Ja, det var väl jag förstås. Äntligen är vi klara. Nu är vi klara med fårfarmen då. Nej, du. Jo. Nej, du. Nej, vi ska sätta ut lite ull och skit också. Och kister. Har du någon kister kvar? Nej. Ull kommer det. Nej, jag har inte någon ull. Blocket bam, under kistan bam, bör ju vara bam, sten. Bam, bam. Bam, bam, bam. Varför det? För att det syns annars. Ja, men det är väl coolt? Nej. Ja, det, nej. Det blir ju gräs där. Du, om man gräver med sker, går det snabbare då? Nej. Nej, men jag menar på ull. Ja, det gör det. Oh ja, att gjorde det. Ja, det är rätt verktyg. Coolt va? Jajamän! Jajamän! Fan vad gött, så vi kan lägga det här förbannade projektet åt sidan. Ja, det ska vi, då, vi spränger den när vi är klara. Har du hela projektet? Ja. Nej, jag har inte sten. Jag var på väg att hämta. Mm. Det du skulle fråga. Jajamän. Vad skulle du fråga då? Om du hade sten. Ja. Nej, jag var på väg att hämta. Okay. Ah, fast det är dörren! Nej, okej. Okay. Jag fortsätter med att sätta ut. Jag har en kista för lite. Ja, men jag har kista. Ja, då har du. 26 stycken. Sugarcane kister. Sugarcane. Vad är jag framme? Ja, det var. Bam! Kolla här. Det är jättebra. 16 kister hade jag. Ja. Nej, så. Fan. Du måste sätta ut här också. Ja. På andra sidan sten. Ja. Andra sidan sten. Sa du. Ja, på andra sidan. Sätt ut sten nu. Do it. Dog it. Oj. Vad fort jag högg där kände jag. Ja, jag känner att jag sätter ut saker lite överallt här nu. Skulle vi kunna sätta carpets under det kanske? Ja, det skulle vi. Under? Ja, här i kistan. Nu kan du sätta carpet under kistan. Vi kan lägga carpets i kistan. Alltså i kistan? Ja. Oh, herregud. Nu är du trött! Nu är du trött! Ja, det är faktiskt. Lite rövmosig kan man säga. Rövmosig? Rövmosig. Jaha. Vad är det? Det andra har jag aldrig hört talas om förut. Det är inte omogen. Det är du som en bajskorv. Ja. Och så är det faktiskt. Där har ni dagens sanning. Där har vi tittat på avsnitt. Nej du. Ska det inte vara någon titel? Eller ska vara rövmosig på min titel? Ska inte ha någon Softie titel. Sa det här först. Kan man ta bort dem här? Nej, ta inte bort dem. Varför det? Därför vi ska ha någon ljuskälla här. Men du sitter på staketen. Räcker inte det? Kan vi inte göra så här? Oj, jäklar. Varför hade vi inte bara under kisterna för? Jag vet inte, men kan vi inte bara göra så här? Bam! Bam! Fast i mitten här istället. Här. Ja, för det där varit inte så bra. Nej, men vad fan vad bra grej men det, jag har. Det är hejst här. Ja, just det. Ja, så bra är inte din grej. Nej. Nej. Jag har varit lite förvånad, kan jag väl. Varför har du... Du har satt... Vad har jag gjort då? Jag vet inte, vad är det vi pratar om? Bricks under staketut. Staketut? Ja, har du gjort det eller har jag gjort det? Det är nog du som har gjort det. Det har jag säkert, det såg bra ut. Alltså? Ja. Ja. Så det lär ha varit jag. Menar du? Jaha, nej det är jag som har gjort det. Ja, nej, jag tror faktiskt att det är jag. Sa det. Ja, nej det är jag. Bam! Nej, jag tror att det bam! Är bam! Det är faktiskt jag. Ja. Livlig fantasi. Nej, men jag började med gräs. Ja. Och sen, nej, jag började med bricks. Ja. Och sen så pratade vi om det där. Undrar om de äter gräset som är under staketen. Ja. För att om de äter gräset så får de hår tillbaka snabbare. Hår, ja. Ja, ull heter det. Och hår vill vi ha. Ull heter det. Ja. Och vad är det här? Här... Det var ju en sån där villager zombie. Han dog. Jag tänkte spara han. Ja, han är död nu. Jag ville spara han. Ja, nu är det för sent. Ja, det var ju därför jag ville sa det efteråt. Jajamän. Som ett barn. Som ett litet barn. Men jag ville ju äta glass. Nej, nu fick du då sagt nej en gång. Du har macka? Nej, okej. Okay, då kastar den. Ja. Jag vill ju ha jag macka! Jag vill ha macka! Precis. Exakt så är det. Så låter du. Ja, det gör. Fan vad jobbig du är alltså.
Vad är det jag ska hitta? Vad fort jag huggde. Jag måste ha haft haste kvar. Ja, det måste du ha haft. Vänta, det funkade hasten på... Nej, det tror jag inte. Nej, det var inte bricks. Det var, ja, bricks, ja. Ja? Ja, det funkar på bricks. Kan vi sova nu, Softis? Igen? Åh, jävlar. Nu sköt jag mig själv i ryggen. Hur fan gjorde du det? Jag är så snabb. Du är så långsam. Nej. Med att skjuta. Nej. Nej. Nu, gott vänner. Gottfridsvänner. Gottfridsvänner. Det var någonting annat vi skulle göra idag också. Vad fan var det? Här är till. Vi sparar han. Nej. Han är död nu. Aj, nu brinner jag. Det var någonting mer vi skulle göra förutom fixa farmen. Akta bakom dig, Softis. Jag fixar biffen. Så, det var en creeper. Ja. Förutom att fixa farmen som är gjort nu. Ja. Oj. Ja. Vad gör du? Så. Farmen fixar. Ja. Så skulle vi göra någonting mer. Vad sa vi? Att det var det villagers? Eller var det... Nej, vi skulle till Wither och fixa beacons, ja. Sa vi? Ja. Det sa inte du till mig. Jag tror du tänkte det bara. Vänta, vi pratar om beacons. Bacons. Nej, vi ville ha 16 stycken här. Pratar om bacons? Nej, det gjorde vi inte. Vi ville ha 16 stycken till ullarna här i alla regnbågens färger. Ja, just det. Och så därför måste vi skaffa bacons. Ja, 16 stycken. Ja, så vi måste döda en jäkla massa wither skeletons. Det vi behöver, det är ju järn. Ja, det är vad vi behöver. Din mamma. Det verkar vara svårare att få tag på. Varför har vi inga mer diamanter? Har du gjort slut på dem? Nej, jag är inne i fel kisthus igen. Jaha. Ja, för jag hittar några här om dagen. Jag hittar 13. Ja, mina byxor håller på och sånt där. Ja, men får lägga på mending, säger jag ju. Ja, men diamanter. Jag har inte... Fixa! Borta hos villagerna, ja. Ja. Fast de är låsta båda två. Varför är de låsta? Varför har du gjort så att de är låsta? Fast de var låsta och sen låste jag upp dem och sen låste jag dem igen. Ja. Var du som hade lämnat dem låsta? Nej. Jo, och sen gjorde jag samma sak bara. Så för jag hittade ingen mer att trada med dem så att kunna låsa upp dem. Jag lagar lite nu. Så. Ja, men jag tog bara två diamanter. Nej, men det var... Nu sticker vi och fixar withers. Vi kan låsa upp dem där innan du alltså drar bara ännu mer och måste ta ännu fler diamanter. Vilka då? Villagerna. Nej, men fuck them. Let's go get some bacons. Ska vi springa runt i den där mörka nöder? Okej. Ja, men då gör vi så. Har du potions? Ja, jag tänkte faktiskt gå hämta den. Jag har du springa runt i det mörka nöder? Oui. Vad är det jag har i mitt inventory? En liten lus. En liten lus? Jag har så mycket konstigt. Där har jag fortfarande... De ska vi lägga där inne sen. Asså. Jajamän. Jag har så mycket skit i mitt inventory idag. Jag har så mycket skit i mitt inventory. Ja, men då kan man kasta ut det bara. Ja då. Det brukar jag göra. Eller kasta in det i den här kistan här, till exempel. Jag brukar inte orka lägga det i kistan. Jag kastar det hellre på marken. Ja. Ja, faktiskt. Istället för att gå och sortera. Ja, det är din cup of te. Ja, det är lite... Jag gillar ju faktiskt Earl Grey. Det gör du, ja. Ja. Nu trodde du att jag skulle säga inte. Vad fan, har vi inga kubbkål här inne? Vart? Skulle du ha potions eller? Ja. Då har jag lite saker jag kan för vad vi, jag kan erbjuda strängt. Vill du ha det? Nej, det behövs inte. Nej. Jag kan erbjuda swiftness. Nej, det behövs inte heller. Nej. Vill du ha en night vision? Ja, tack. Det kan du ta. Det kan du få. Ja. Ja, det kan du få. Hade även gärna tagit en fire resistance. Kan du också få? Det är lite trevligt. Ja, men det kan du också få. Jaha. Kommer jag. Men se god dag då. Nej, men se god dag då, doktorn. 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 Majorskan. Se god dag då, doktor. Jag har inte sett någon än. Vet du vad jag tänker på när du säger så? Det var ju du som sa så. Ja, men jag tänker på... jag ska inte säga vad jag tänker på. Så, jag ska bara hämta lite kol här. Sen ska vi ner till Nether. Får där inte pausa så mycket. Man får pausa om man vill. Ja, men om man inte vill, då ska man inte göra det heller. Nej, ja, nej. Det har min doktor sagt. Doktorn har sagt vad det. Vad var han hette nu igen? Doktor Bengtsson. Bengtsson var det. Ja, så här är det. Ett nej är ett nej. Nej, Softis, har du lagt skit här nu? Nu kommer jag inte in i Nether ju. Va? Jag kommer inte in i Nether nu. Du har lagt massa skit i Nether här. Kommer du inte in i Nether då? Ja, men, då måste jag ta upp det. Ja. Nej, fan, du plockar upp det. Det var inte alls med flit. Oh.
Och jävla hoppa över ett lava hav. Nej men vänta nu, du har stannat på mig. Ska jag stanna på dig? Men har väntat på mig. Vänta på mig. Jag ska få lite äggstallning på dig. Jag har med mig massa potions här. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Var är du någonstans? Ja, men jag är här där det är lava. Bam! Där det rinner ner lava och så. Jajamän. I nedre alltså. Ja, men på ett specifikt ställe. Är jag på. Aj! Vad är det så? Ah! Förbannat vad det hade varit. Förbannat. Ah, det var en Wither-skeleton som sköt mig. Sköt? Nej, han stod och slog på mig. Ja. Ja, för jag tror inte att han sköt dig. Jag använder den här potionsen nu om inte du kommer. Men jag vet inte vart du är. Vid ingången, ditt gamla tjafs. Det ser du ju. Sväng, ta nästa höger. Jajamän. Där är du. Ja, här är jag. Nu ska vi se vad vi hittar för... Oh, här hade vi en tredje potions. Ja, en tredje. Bam! Vänta, jag har en till här. Night vision. Bam! Oj, vad ljus det blev. En till här. Bam! Oj då. Oj, nu tar vi swiftness också. Jaha. Bam! Oj då. Vad mycket potions vi har här på oss nu. Strength 2. Det räcker bara en minut. Jag är en och en halv. En för mig. Och. Man ska ju ha dem... Egentligen ska man väl kasta dem i huvudet. Om det ska vara noga. Man får ett par sekunder längre då. Men alltså, vi kastar ju inte saker i varandras huvuden här. På den här kanalen. Nej, på den här kanalen är vi snälla och trevliga. Konstant, dygnet runt. Hela tiden. Kan man lämna en liten tumme upp för? Ja, gott folk! Glöm nu inte att lämna en fet... Där ramlade ner bacon. Eller en liten. För en del har sagt att de inte har feta tummar. Nej, men det... Och då blir de konfus. Konfusa. Lämna en tumme upp bara. Ja. Oavsett liten eller stor eller smal kanske. Eller tjock eller... Ja, det kvittar. Två eller en. Ja, det går bara en lämna hand i sig. Långa tummar och korta tummar och breda, ja, breda tummar. Breda och smala. Och här finns det ingen withers. Ah! Förbannat också. Jag undrar om det var någon som tog den där referensen. Jaha. Ja, jag tror inte att jag du tog den. Gjorde inte det. Nej. Nej, jag vet inte. Kan jag pausa lite här så kan du berätta? Nu har jag pausat där. Ja, så vi är tillbaka igen. Jaha. Ja. Fan, otippat. Fan, otippat. Jäklar, menar jag. Jäklar. Åh nej, den här Wither... Wither-skelettet droppade bara en kol åt mig här. Ja, det är lite... Jag sa så här, nu har jag pausat och så hade jag inte pausat. Tänk om du hade sagt vad du sa då. Ja. Jag sa ju vad jag sa. Ja, fast jag pausade precis efter jag sa, nu har jag pausat. Jaha! Så det var inte att jag pausade först. Jag sa det först. Tänk om du hade varit skitsnabb med att säga det då. Ja, ibland är jag jättesnabb. Ja, det är inte alltid bra. Det är inte alltid man hör det. Att det är bra eller att någon är snabb. Att man är snabb. Det hör man inte, nej. Du behöver inte vika tårar till någonting. Gastårar. Om vi vill göra sådana där... Potions, va? Ja, men man kan ju göra sådana där kristaller också. Men du, ja? Är inte det här nederslottet väldigt litet? Nej. För här är slut. Jaha. Och där är början. Och hitåt är den också slut. Fast det är ju väldigt många nivåer. Det är liksom... Jo, men alltså nederslottet... Du får tänka 3D här nu. De brukar ju vara väldigt stora. Ja, fast storleken har inte heller alltid betydelse. Nej, det har vi ju vet. Vi är breda och smala och tjocka och hela den här biten. Exakt. Men alltså, jag menar, den är ju väldigt... Den är bara hög och djup. Alla vad man säger. Men ja. Den är ju inte så lång. Säger man så? Nej, det gör de faktiskt inte. Nej, den är inte så lång. Nej, nej. Men den är det är bara en massa olika nivåer. Hur ska man kunna framspåna massa Wither-skeletons här? Men häråt är det ju... Kom häråt. Rakt åt andra hållet. Jag såg dig. Ser du mig? Jag såg. Gå åt... Oj, där var en sån där. Gå åt öster. Är detta öster? Det tror jag. Nu kan vi ha fått en drös tårar här. Ska jag titta? Ska pappa titta här? Om jag hoppar ut här tror jag kan hoppa över då. Jag har fått ett huvud. Bam! Bra där! Då behöver vi bara två huvuden till. Och en tår. Och då ett, två huvuden till. Vi ska ju ha 16. Ja, men för att få den första viden. Ja. Fast vi har ju beacon liggandes. Vi har faktiskt totalt 2 beacons. Men vi har inga block. Träffa här då. Träffa jag dig här. Akka, okay, it's off this! Herregud.
Jag sa ju till dig, akta dig. Jag vet inte vilket håll jag ska titta åt då. Mitt håll. Nej. Nej, men jag säger det, här är ju slutet på den. Ja, det var ju jättelångt. Ja, fast här spånar ingen... Här spånar inga widdra. Här är spider! Spider. Vi ska ju gå hit så här att de kan spåna där borta. Det var ju det som var hela... Oj, nu kastar jag all min mat. Fan! Jag brukar alltid skjuta widdrarna med skelett. Eller vad säger jag med... Jag tar pilbågen. Ja, men jag säger det med... Nej, du sa det med skelett. Men jag menade pilbågen. Ja, jag vet det. Varför tar jag skada? Du är ju widdrad. Ja, men jag är ju OP. Varför ska jag... Men du tar ju skada. Oj. Tänk om jag hade träffat en liten gris där. Det gjorde du inte. Oj. Ska slå in grisen innan vi går ut? Nej! Don't! Det gjorde jag förra gången! Jag vet, och det var en hemsk upplevelse. Nej, du tyckte men, om men, det. Men sluta släng saker på backen, är du snäll. Du sköt ju ut mig så jag var tvungen att ta upp dem där. Jag är segern och widdrar där framme. Nu fick du ett huvud. Nej. Nej. Det var kol. Det var en väldigt stor kolbit då. Jag ser den, ja. jag ser den. Amen. I got set! Oh, jag ser två stycken! Leroy! Mjänke! Jag ser tre stycken, Softies! Jag ser tre stycken! Nej, inte... Jag ser tre! Jaha, Han droppar ingenting. Kom här. Jag ser en. Kom här. Och... Bam! Och... Bam! Han droppar inte heller någonting. Nej. Underbart. Vart tog den tredje vägen? Jag såg en till här. Vart är du? I krokarna. Han var här någonstans. Han är borta nu. Okej. Okay. Mm. Fan vad tjaskig stämning det blev. När han försvann. Ja visst vet du. Är han inte här då? Nej, han är borta. Han kanske åmlade ner. Åh, en liten gutt. Du är här borta som fort. Som har kommit bort. En liten gutt. Som har kommit bort. Jag ser den. Vill du ha night vision? Nej. Bam. Jag har två minuter kvar. Det har du, ja. Ja. Hur kommer det sig att du hade längre än min? För att det bara är så naturligt. Jag ser den. Ja. Det var jag. Nej fan. Vadå det var jag? Jag sköt en pilbåge, det var jag. Ja, det hörde jag. Såg jag. Men det märkte jag. Här borta har vi en. Men jag trodde att du... Har jag ens looting på det sättet? Ja. Det får väl hoppas. Looting 3 hade jag. Ja, får väl hoppas det, doktorn. Mm. Doktor Bengtsson. Bengtsson var det. Nej, slår han mig. Varför träffar jag inte? Du tror det. Korta armar. Lite svärd. Nej, men jag får ringa huvuden. Du får ringa huvuden. I don't get headed. Beheaded. Nej, nu har jag en minut av varje night vision och fire resistance. Ja, det har du fan rätt i. Det enda jag försöker med mitt liv nu är att leta upp ett huvud. Eller ja. Två huvuden så vi kan döda en widder någon gång. Alltså, vi behöver 16 stycken huvuden. Nej. Nej, vi behöver 16 stycken gånger 3. 48 va? Fy fan. Vi måste göra en Wither Skeleton Farm, Softies. Ja, absolut. Jag har bara gjort det en enda gång. Och det är nog 4 år sedan. Så att det är ju... Jag är lite ringrostig på det kan man säga. Ja, men det måste vi göra. Det är jättesvårt. Det tar jättelång tid. Nu snackar vi hundratals timmar. Varför det? För att du ska slabba hela jävla nedder. Om du ska ha den så effektiv som möjligt. Ja, nu lugnar vi ner oss. Jag drog ut 100 000 slabbar kanske i nedder då. Jag ser tre stycken. Alltså, vi lade ner så mycket tid på det där. Ja, det lät som överdrivet. Det var överdrivet. 100 000 timmar låter lite väl överdrivet för min kaka. Nej, det sa jag inte. 100 000 slabbar. Ja, hundratals timmar sa du. Ja. Det var det nog också. Det lät lite överdrivet. Nu är en gast här. Vi tänkte hälla lava överallt, men vi kom fram till att det går fortare att slabba allting. Det ser för övrigt jävligt fränt ut att lägga slabbar, kobberslabbar på allting i hela nedder. På varenda litet block la vi slabbar. Jaså? Oj. Det var asnyggt. Det stod en gast jämte portalen. Det gjorde jag. Den hade tårar i sig, i sitt öga. I sin kropp. Kan du dö? Jag har inga potioner kvar så jag går hem. Nej, ta mig fan. Jag har inte fått ett enda huvud idag. Nej, det är inte alltid man får det. Man får vara glad för det lilla man har. Nej, men jag fick ingenting. Hur ska jag kunna vara glad då? Ja, det är ju sant. Jag fick inte ett enda huvud. Nej, ja, det var lite tråkigt. Det var faktiskt skit. När man inte ens får ett enda.
Men om vi gör en farm, visst. Kanske skulle du streama det. Nej. Nej. Nej, jag sådant streamar jag gärna inte. Nej, för du måste tänka eller vad? För att jag måste räkna och jag vill att det ska bli 100% rätt. Och då vill jag inte streama samtidigt. Och så skriver hon så här 73 i chatten. Streamar och sen bara, åh nej, nu är jag tappat bort mig, får man börja om igen. Eller så gör man bara farmen fel och sen har man en felaktig farm. Jag träffar nog en pil här i luften tror jag. Träffa en pil i luften? Ja, herregud. Vad menar du då? Jag träffar en annan som sköter pil på mig. Alltså en skeleton. Du kan inte skjuta iväg en pil. Nej, men jag träffade hans pil med min pil tror jag. Ja, men det går inte. Nej, men jag tror att jag gjorde det. Mhm. Då får du tro det. Jajamän. Nu skiter vi där. De droppar ingenting till mig ändå. Nej, de vill inte ge dig något huvud. Okej, där har vi en till. Sista gången gilt nu då. Ja, sista chansen nu. Sista chansen nu, Hugo. Kom här. Kom här. Oj, jäklar vad mycket blazisar var jag. Blazianer. Ja. Bam! Sluta se mig. Sluta se mig. Han droppar ingenting. Hep. Fuck this shit. I'm going home. Du går hem. Jajamän. Oh, nu fick jag en gratis chans på vägen hem här också. Jaså? Oh. Det är lite som en bonusdragning där. Ja. Vad heter det? Joker? ja, typ ish. Ja, det, jag, ish. Det är en lotto tänker du på eller något sånt där. Ja, något sånt där med spel. Extra. Nej. Nej. Jag tror att det är fel på min lootingsvärld. Du, det tror jag med. Det gör du, ja. Ja, jag tror det. Aj, gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera och skriva i kommentarerna. Är det något speciellt ni vill se oss göra i Minecraft på våran Let's Play så får ni väldigt gärna dela med er utav det. Absolut. Vi är mottagliga. Det är här vi. För förslag. Jaha, ja. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på våra kanaler. Oh ja, vad vi ska ses. Hej då! Hej då! Även softies. Jajamän. Vad är det du skriver?